life, life is good. One thing is certain, we all gonna die. Crazy Alex! Hallå Crazy Lager! Då är vi på gång igen. Då var vi på gång igen vet du. På väg ner mot studion igen. Vi ska ju, så vi ska rappa idag. Oh, herregud! Hur ska detta gå? Ja, ska du koncentrera dig på vägen nu? Så ja, just det. Ja. Ja. Ja, Pippa, har du tänkt på en sak? Ja. Nu ska vi rappa. Ja, just det. Jävlar. Kan du rappa? Everybody take a look at me. I'm the best man fucker in the history. Du har det i blodet. Du skattet in i blod. Jag kände inte att jag hade det i blodet. Ja, jag kände det. Allt på röda rutan när vi satsar en slänting. Vi sätter allt. Vi sätter allt på röda rutan när vi satsar en slänting. Ja, den kan vi ju säkert rita av. Ja. Fan, det där känns ju jävligt hiphopigt alltså. Fan, det hade ju varit lite kul med typ... Vi sätter allt på röda rutan när vi satsar en slanting! Alltså lite... Östgötska. Vi testar surfing, vi testar gliding. Vi testar jumping. Vi sätter allt på röda rutan när vi satsar en slanting! När vi ska dö, finns inget kvar. Leva livet ända tills vi tar... Ja. Festa! Vi ska fira! Vi ska riva ner haken! Håll i andra bil! Lämna det med rumpa! Barn! Ja, fy fan, då står man här. Ska vi till Landvetter nu? Och flyga. Och jag hatar ju att flyga. Jag tycker att det är så jävla jobbigt. Jag mår så jävla dåligt. Just nu känner jag att jag vill ringa till Peter. Jag vill inte flyga. Vi är på Arlanda tänkte jag säga, men det är vi inte. Vi är på Göteborgs Arlanda. Landvetter. Vi ska flyga till Boden. Boarding om 10 minuter. Skärpning. Boarding 10 minuter. Hur är det med dig, Oskar? Oskar? Vad gör du? Hur är det? Gorilla.